skära. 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 Barberar. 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 Groda. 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 Resa. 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 Älskling. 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 Flytta. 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 Sjuksköterska. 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 Dyr. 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 Flyga. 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 Avsluta. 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 Skära. Skära. Barberar. Barberar. Groda. Groda. Resa. Resa. Älskling. Älskling. Flytta. Flytta. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Dyr. Dyr. Flyga. Flyga. Avsluta. Avsluta. Mycket. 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 Skratt. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Skriva. Skriva. Skriva.
Skriva. Sitta. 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 Säga. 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 Nu. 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 Får. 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 Sköldpadda. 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 Armbåge. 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 Mycket. Mycket. Skratt. Skratt. Lära sig. Lära sig. Skriva. Skriva. Sitta. Sitta. Säga. Säga. Nu. Nu. Får. Får. Sköldpadda. Sköldpadda. Armbåge. Armbåge. Fläsk. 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 Mun. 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 Bära. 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 Gris. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Grön. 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 Grå. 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 Katt. Katt.
Katt. Katt. Tjock. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Fläsk. Fläsk. Mun. Mun. Bära. Bära. Gris. Gris. Använda sig av. Använda sig av. Grön. Grön. Grå. Grå. Katt. Katt. Tjock. Tjock. Skaffa sig. Skaffa sig. Betala. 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 Av. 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 Träffa. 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 Tå. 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 Hud. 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 Våt. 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 Tandläkare. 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 Fotboll. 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 Äpple. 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 På. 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 Betala. Betala. Av. Av. Träffa.
träffa tå tå hud hud våt våt tandläkare tandläkare fotboll fotboll äpple äpple på söt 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 dun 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 räv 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 promenad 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 B B B B tumme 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 häftigt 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 både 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 kontanter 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 kolla på kolla på kolla på kolla på söt söt dun dun räv räv promenad promenad B B tumme tumme häftigt häftigt både både kontanter kontanter kolla på kolla på
Kjol. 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 Göra. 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 Borsta. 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 Muskel. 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 Volleyboll. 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 Komma. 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 Hungrig. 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 Hatt. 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 Måltid. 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 Prata. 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 Kjol. Kjol. Göra. Göra. Borsta. Borsta. Muskel. Muskel. Volleyboll. Volleyboll. Komma. Komma. Hungrig. Hungrig. Hatt. Hatt. Måltid. Måltid. Prata. Prata. Fängelse. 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 Passera. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Njut av. Njut av. Njut av.
Njut av. Gammal. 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 Väder. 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 Kanin. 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 Par. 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 Galen. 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 Stark. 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 Fängelse. Fängelse. Passera. Passera. Känna till. Känna till. Njut av. Njut av. Gammal. Gammal. Väder. Väder. Kanin. Kanin. Par. Par. Galen. Galen. Stark. Stark. Lyssna. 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 Närvarande. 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 Sluta. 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 Fabrik. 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 Skede. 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 Hacka. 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 Get. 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 Räkna. Räkna.
Räkna. Räkna. Mänsklig. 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 Vilja. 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 Lyssna. Lyssna. Närvarande. Närvarande. Sluta. Sluta. Fabrik. Fabrik. Skede. Skede. Hacka. Hacka. Get. Get. Räkna. Räkna. Mänsklig. Mänsklig. Vilja. Vilja. Svag. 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 Bok. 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 Hata. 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 Polis. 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 Rädsla. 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 Fråga. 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 Skicka. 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 Kontrollera. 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 Meddelande. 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 Anka. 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 Svag. Svag. Bok. Bok. Hata.
Hata. Polis. Polis. Rädsla. Rädsla. Fråga. Fråga. Skicka. Skicka. Kontrollera. Kontrollera. Meddelande. Meddelande. Anka. Anka. Gruta. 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 Chef. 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 Tala. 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 Höger. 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 Rök. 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 Bra. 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 Flygplan. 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 Ge. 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 Låna. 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 Fylla. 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 Gruta. Gruta. Chef. Chef. Tala. Tala. Höger. Höger. Rök. Rök. Bra. Bra. Flygplan. Flygplan. Ge. Ge. Låna. Låna. Fylla. Fylla.
Farfar. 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 Studie. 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 Blod. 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 Stor. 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 Springa. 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 Skrivbord. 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 Sova. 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 Gym. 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 Kropp. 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 Dra. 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 Farfar. Farfar. Studie. Studie. Blod. Blod. Stor. Stor. Springa. Springa. Skrivbord. Skrivbord. Sova. Sova. Gym. Gym. Kropp. Kropp. Dra. Dra. Varm. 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 Läsa. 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 Ut. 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 Sjunga. Sjunga. Sjunga.
Sjunga. Ful. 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 Mot. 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 Förmögenhet. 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 Håll. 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 Falla. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Varm. Varm. Läsa. Läsa. Ut. Ut. Sjunga. Sjunga. Ful. Ful. Mot. Mot. Förmögenhet. Förmögenhet. Håll. Håll. Falla. Falla. Ha på sig. Ha på sig. Fjäril. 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 Tillsammans. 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 Ha. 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 Ansikte. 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 Lång. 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 Hål. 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 Kniv. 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 Farbror. Farbror.
Farbror. Farbror. Rena. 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 Levande. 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 Fjäril. Fjäril. Tillsammans. Tillsammans. Ha. Ha. Ansikte. Ansikte. Lång. Lång. Hål. Hål. Kniv. Kniv. Farbror. Farbror. Rena. Rena. Levande. Levande. Kall. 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 Besök. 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 Seger. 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 Arm. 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 Elefant. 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 Hög. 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 Brandman. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Punkt. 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 Golv. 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 Kall. Kall. Besök. Besök. Seger.
Seger. Arm. Arm. Elefant. Elefant. Hög. Hög. Brandman. Brandman. Ring upp. Ring upp. Punkt. Punkt. Golv. Golv. Peppar. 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 Sjuk. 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 Äta. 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 Förstå. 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 Vild. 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 Skrika. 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 Anlända. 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 Jaga. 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 Tallrik. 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 Läsa. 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 Peppar. Peppar. Sjuk. Sjuk. Äta. Äta. Förstå. Förstå. Vild. Vild. Skrika. Skrika. Anlända. Anlända. Jaga. Jaga. Tallrik. Tallrik. Läsa. Läsa.
Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Dotter. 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 Kärlek. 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 Bomba. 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 Orm. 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 Bota. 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 Tå. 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 Blåsa. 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 Fattig. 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 Botten. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Dotter. Dotter. Kärlek. Kärlek. Bomba. Bomba. Orm. Orm. Bota. Bota. Tå. Tå. Blåsa. Blåsa. Fattig. Fattig. Botten. Botten. Färsk. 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 Skal. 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 Ben. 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 Smutsig. Smutsig. Smutsig.
Smutsig. Ursäkt. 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 Växa. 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 Sax. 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 Nötkött. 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 Byxor. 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 Klassrum. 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 Färsk. Färsk. Skal. Skal. Ben. Ben. Smutsig. Smutsig. Ursäkt. Ursäkt. Växa. Växa. Sax. Sax. Nötkött. Nötkött. Byxor. Byxor. Klassrum. Klassrum. Stolthet. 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 Bro. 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 Hi. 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 Penna. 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 Häst. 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 Dö. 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 Tryck. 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 Små. Små.
små, små. Fånga, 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 fånga. Kust, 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 kust. Stolthet, stolthet. Bro, bro. Hej, hej. Penna, penna. Häst, häst. Dö, dö. Tryck, tryck. Små, små. Fånga, fånga. Kust, kust. Ha kvar, ha kvar, ha kvar, ha kvar. Efter, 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 efter. Mygga, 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 mygga. Näsa, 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 näsa. Bakåt, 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 bakåt. Blå, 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 blå. Vita, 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 vita. Enorm, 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 enorm. Fot, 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 fot. Knä, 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 knä. Ha kvar, ha kvar. Efter, efter. Mygga,
Mygga. Näsa. Näsa. Bakåt. Bakåt. Blå. Blå. Vita. Vita. Enorm. Enorm. Fot. Fot. Knä. Knä. Långsam. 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 Sur. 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 Ung. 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 Inbjudan. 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 Rösta. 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 Frånvarande. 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 Svart. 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 Svår. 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 Läkare. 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 Mus. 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 Långsam. Långsam. Sur. Sur. Ung. Ung. Inbjudan. Inbjudan. Rösta. Rösta. Frånvarande. Frånvarande. Svart. Svart. Svår. Svår. Läkare. Läkare. Mus. Mus.
Innan. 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 Dryck. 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 Öga. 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 Dansa. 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 Igen. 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 Stå. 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 Frukost. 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 Tvätta. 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 Förlåt. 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 Slips. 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 Innan. Innan. Dryck. Dryck. Öga. Öga. Dansa. Dansa. Igen. Igen. Stå. Stå. Frukost. Frukost. Tvätta. Tvätta. Förlåt. Förlåt. Slips. Slips. Djur. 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 Tidigt. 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 Färg. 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 Steg. Steg. Steg.
steg bild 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 sväng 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 gifta sig gifta sig gifta sig gifta sig mage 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 vem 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 tillbaka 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 djur djur tidigt tidigt färg färg steg steg bild bild sväng sväng gifta sig mage mage vem? Vem? Tillbaka. Tillbaka. Post. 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 Mjölk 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 klar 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 bakom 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 bära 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 lektion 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 tacka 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 Ön. Ön.
Ön. Ön. Ägg. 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 Klocka. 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 Post. Post. Mjölk. Mjölk. Klar. Klar. Bakom. Bakom. Bära. Bära. Lektion. Lektion. Tacka. Tacka. Ön. Ön. Ägg. Ägg. Klocka. Klocka. Hoppa. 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 Ner. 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 Fisk. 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 Potatis. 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 Hjälte. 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 Brun. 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 Bröst. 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 Ensam. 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 Cykel. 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 Tand. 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 Hoppa. Hoppa. Ner. Ner. Fisk.
Fisk. Potatis. Potatis. Hjälte. Hjälte. Brun. Brun. Bröst. Bröst. Ensam. Ensam. Cykel. Cykel. Tand. Tand. Socker. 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 Skjorta. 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 Ton. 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 Torr. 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 Dålig. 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 Plocka. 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 Go. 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 Stol. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Moster. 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 Socker. Socker. Skjorta. Skjorta. Ton. Ton. Torr. Torr. Dålig. Dålig. Plocka. Plocka. Gå. Gå. Stol. Stol. Tvärs över. Tvärs över. Moster. Moster.
Lärare. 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 Bra. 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 Resten. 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 Studerande. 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 Linjal. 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 Göra. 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 Leva. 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 Vatten. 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 Ris. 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 Godis. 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 Lärare. Lärare. Bra. Bra. Resten. Resten. Studerande. Studerande. Linjal. Linjal. Göra. Göra. Leva. Leva. Vatten. Vatten. Ris. Ris. Godis. Godis. Växla. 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 I. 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 Mat. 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 Hemlighet. Hemlighet. Hemlighet.
Hemlighet. Vegetabiliska. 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 Behöver. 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 Axel. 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 Arg. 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 Köpa. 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 Blåsigt. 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 Växla. Växla. I. I. Mat. Mat. Hemlighet. Hemlighet. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Behöver. Behöver. Axel. Axel. Arg. Arg. Köpa. Köpa. Blåsigt. Blåsigt. Minne. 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 Lätt. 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 Trädgård. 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 Prova. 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 Tärningar. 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 Billig. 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 Mynt. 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 Väska. Väska.
Väska. Väska. Modig. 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 Schema. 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 Minne. Minne. Lätt. Lätt. Trädgård. Trädgård. Prova. Prova. Tärningar. Tärningar. Billig. Billig. Mynt. Mynt. Väska. Väska. Modig. Modig. Schema. Schema. Jobb. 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 Middag. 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 Hitta. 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 Baseball. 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 Dal. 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 Samla. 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 Runda. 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 Ny. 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 Döda. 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 Beröm. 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 Jobb. Jobb. Middag. Middag. Hitta.
Hitta. Baseball. Baseball. Dal. Dal. Samla. Samla. Runda. Runda. Ny. Ny. Döda. Döda. Beröm. Beröm. Baka. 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 Glädje. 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 Skog. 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 Se. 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 Snabbt. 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 Drake. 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 Bröd. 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 Låg. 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 Hund. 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 Lim. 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 Baka. Baka. Glädje. Glädje. Skog. Skog. Se. Se. Snabbt. Snabbt. Drake. Drake. Bröd. Bröd. Låg. Låg. Hund. Hund. Lim. Lim.
Målning. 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 Brorsan. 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 Spela. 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 Kock. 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 Måla. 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 Runt. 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 Sälja. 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 Hård. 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 Simma. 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 Lejon. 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 Målning. Målning. Brorsan. Brorsan. Spela. Spela. Kock. Kock. Måla. Måla. Runt. Runt. Sälja. Sälja. Hård. Hård. Simma. Simma. Lejon. Lejon. Äta. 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 Gråta. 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 Leende. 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 Jacka. Jacka. Jacka.
Jacka. Examen. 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 Mor. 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 Nacke. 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 Gul. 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 Törstig. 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 Lära. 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 Äta. Äta. Gråta. Gråta. Leende. Leende. Jacka. Jacka. Examen. Examen. Mor. Mor. Nacke. Nacke. Gul. Gul. Törstig. Törstig. Lära. Lära. Följ. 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 Vänta. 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 Mormor. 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 Strumpor. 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 Gå. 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 Ljuv. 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 Blomma. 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 Ledsen. Ledsen.
Ledsen. Ledsen. Delfin. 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 Familj. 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 Följ. Följ. Vänta. Vänta. Mormor. Mormor. Strumpor. Strumpor. Gå. Gå. Ljuv. Ljuv. Blomma. Blomma. Ledsen. Ledsen. Delfin. Delfin. Familj. Familj. Tror. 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 Lila. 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 Dörr. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Kör. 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 Gaffel. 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 Vakt. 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 Lögn. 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 Kläder. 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 Kyckling. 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 Tror. Tror. Lila. Lila. Dörr.
dörr. Tycka om. Tycka om. Kör. Kör. Gaffel. Gaffel. Vakt. Vakt. Lögn. Lögn. Kläder. Kläder. Kyckling. Kyckling. Sätta. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Snabb. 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 Kvinna. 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 Kök. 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 Tur. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Kort. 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 Oroa. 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 Fröken. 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 Sätta. Sätta. Koka upp. Koka upp. Snabb. Snabb. Kvinna. Kvinna. Kök. Kök. Tur. Tur. Ha sönder. Ha sönder. Kort. Kort. Oroa. Oroa. Fröken. Fröken.